Nästa. Löst följande ekosystem. Vi kan börja med A där. Börja med den. A. Så har vi x är lika med 3y plus 2. Det är mitt x. Och jag har också x på andra sidan. Så jag kan använda den. Vilket som. Så har vi 5y minus 10 är lika med 3y plus 2. Det spelar ingen roll. De är lika. Därför x är lika med x. Okej. Och den som vi ska flytta, den som är minst, alltså 3y. Sen plus 10 där, plus 10. Så den här är 0, den där är 0. Så är det 2y är lika med 12. Så y måste vara dividerat med 2. Dividerat med 2. Min hjärna har läst redan 6. Okej. Och för att hitta x nu då, x är lika med 3y plus 2. Så har vi 3 multiplicerat med 6 och därmed 2. Det måste vara 20. Så y är lika med 20. X är lika med 20. X där. Så x är 20, y är lika med 6. B. Det är samma där också. Så har vi 2y, och därmed 5 är lika med 1,5y, och därmed 7,5. Så därmed 1,5y. Minus 5 där, minus 5. Så den här är 0, den där är 0. Så har vi 0,5i är lika med 2,5. Dividerar vi båda led med 0,5. 0,5. Så i är lika med, om vi multiplicerar det med 2, så är det 5 genom 1. Som ger oss i är lika med 5. Då kan vi använda den här. För att lösa x så har vi x är lika med 2 multiplicerat med 5. Och därmed 5. Så y är lika med 10 plus 5 är det 15. Så har vi. Vad säger jag? X är lika med 15 ska det vara, inte y. X är ju 15. Sen y är lika med 15.